glada kor och mindre jobb i laggården. Det är kul att se dem när de kommer ut. Det måste vara en frihetskänsla. Dags för kosläpp och lite sommarkänslor på Vismalövsgården. Kosläppardag. Och nu ska vi släppa ut ett gäng kossor med kalvar på bete tillsammans med avelstjuren som ska få gå där under sommaren. Korna, jag tycker det är kul att komma ut och då är nytt färskt gräs. Det är ju alltid toppen. Hej gummorna. Vem vill åka med? Vem vill ni åka med? Andra hållet. Andra hållet med vänner. Det kan bli lite liv om vi får med kon och inte kalven eller tvärtom. Ja, korna brukar ju skita i det när för de kommer ner till grönt gräs och börjar de äta. De bryr sig inte så mycket om att kalven saknas en stund. Men kalvarna de är rätt fort oroliga om vad mamma blir av. Mamma är längst fram där. Så. När vi släpper korna, det beror ju såklart på vädret och tidig våren är. Och ett normalt år, så kring, en tidigt år kanske kring den 20 april. Och sen kan det gå ut en bit in i maj, några dagar in i maj. År har du inte växt sådär mycket. Det har varit nattfrost hela tiden. Det är dålig tillväxt på gräset. Är ni redo nu? Är ni där? Åh, den är så söt den lilla. Det är två riktigt små där. Jo, idag har vi haft kosläpp. Det är alltid lika härligt. Vi brukar ju ha ett större kosläpp där vi bjuder in våra kunder och våra familjer och vänner och sådär. Men på grund av corona så går ju inte det i år tyvärr. Men det har vi annars alltid 1 maj på Assatorp. Där vi då pratar också om föreläser om klimat och kött och miljö och de frågorna som vi pratar mycket om och har försäljning och korvgrillning och så här en härlig dag tillsammans. Men det gick inte idag. Men det är alltid lika härligt att släppa ut djuren. Vi har ju ett gäng här i Vismalöv och sen ett på Assatorp och ett i Trelleborg. Och Trelleborg brukar vi också åka hela familjen och min familj kommer från Blekinge och med. Det är jättemysigt. Hur många fick vi nog med på det här lasset? 5 stora, 3 små. Ja, det gick väl bra. Ingen har rymt för oss. Alla kom med? Ja, det verkar som... Ja, vi tror att alla är. Ja. 11 mammor, en avelstjur och 12 kalvar, för det är ett tvillingpar. Korna går ju här nu från idag och hela sommaren tillsammans med sina kalvar. Fram till ungefär mitten av september. Mitten, slutet av september, beroende lite på väder. Ja, vi kör ju hit och tittar till dem dagligen. Ser så de mår bra och så att det är ström i staketet. Och... Vi flyttar dem ju också. De här är ju 4-5 olika fållor. Så håller man på att skifta så gräset får återhämta sig lite. Han har lyckat. Det är ju nu så. Ja, en bra spänst. Det är härligt att se när de skuttar runt, ja, absolut. Speciellt små kalvarna, de blev så glada. Det är startskottet på sommaren, detta brukar det vara.